Dela in och dela skärm. Sådär. CRUD står för Create, Read, Update och Delete. Och i stora delar så består hela webben av de här fyra olika delarna. Create, vi skapar saker någonstans. I vårt fall så ska vi skapa nya saker som vi lägger till i databasen, i tabellen. Read, det har vi redan använt. Vi läser upp någonting från en databas och visar. Eller presenterar på något sätt. Update, precis vad det låter som. Vi uppdaterar innehållet i en tabell. Och delete. Vi tar bort någonting från en tabell. Så allt ifrån formulär och inloggning hit och dit så är det just de här fyra delarna som vi jobbar med oftast. Och det är det vi ska implementera här. Så vi kör igång. Jag tänker jag tar, eller fortsätter där vi var förra veckan. Och så bygger vi på de här CRUD-delarna då. Förutom read som vi redan har. På vägen så visar jag en lagrad procedur. Jag vet inte om ni väljer själva riktigt hur många ni vill göra eller om ni ska göra det för alla de här delarna. Det står i uppgifterna eller instruktionerna. Men jag visar en och hur vi använder den från JavaScript. Det blir lite snyggare kod och mer strukturerat. Och det gillar vi när det är på det hållet. Okej. Vi börjar med att lägga till ett menyval. Create. Där ska det dyka upp ett formulär. Som vi fyller i med de här olika delarna. Och vi lägger då till det i databasen. Sen så görs det en redirect. Vi styr om användaren så att vi hamnar här igen. För här läser vi upp det som finns i databasen. Så blir det användarvänligt med. Vi lägger till två stycken länkar efter varje kolumn här. Där vi kan uppdatera eller ta bort respektive skog i det här fallet. Då. Grymt. Vi ska in i header. För att det är där vi har våran navbar. Där fyller vi på. Och så lägger vi till en route som heter create. Har vi startat den. Börja bra. Det börjar bra med att jag har öppnat fel mapp. Snart är vi nog på banan. Det är webbkurser, databas, MI, kommer 04 och 5. Här ska vi vara. Views, partials och header. Vi provar igen. Create. Nu kanske det händer någonting här. Ja, bra. Vi har färdiga routes så att enklast möjligt att vi kopierar den som vi redan har och bara byter struktur. Routes, index. Vi kan ta den här getForest. Vi klistrar in. Den heter create. Vi behöver inte hämta någonting från databasen här. Utan här skapar vi en ny. Så här ska vi upp med ett formulär. En titel kan vi ha. Create entry. Vi behöver inte ha med den rackan. Och vi ska rendera en ny sida. Vi utgår från en befintlig. Kopiera. Och klistra in. Och så byter vi namn. För den skulle heta create.
Och så rensar vi. Sådär. Vi får starta om när vi har ändrat i servern. Vi backar och laddar om. Och än så länge så rullar det på. Ska börja blanda in formulär den här veckan. Nästa vecka så ska vi gå lite mer på djupet i formulär och de olika delarna som formulären innehåller. Så vi håller det lite ytligt idag. Vi vet alla delarna som ska vara med. Och runt om all input så har vi då formtaggen. Det är HTML-tagg. Formuläret i sin tur vill oftast, ska säga, ha två stycken attribut. Det ena är vilken metod vi använder. Om det är, i det här fallet då, post eller get. Använder vi get, om då skickas det via en route som vi har sett tidigare. Är det post som vi ska använda, för nu ska vi ändra någonting på serversidan. Vi ska ändra i databasen. Då skickar vi med post. Då kommer du följa med i requestet istället, i bodyn. Det andra är action, kan man sätta. Det är vart ska vi skicka formuläret. Man kanske inte ens har formulärhanteringen på samma server, utan man vill langa iväg den någon annanstans. Det gör vi med hjälp av action. Om vi lämnar det tomt, då postar vi, eller då skickar vi formuläret till samma sida som vi är på. Och det är via get och det är create-routen. Och det blir konstigt. Då får vi blanda in massa if-satser och sånt här för att kunna hantera det. Så, för att lösa det så räcker det med post-metoden. Då behöver vi en ny route sen på serversidan. Post, create. Så kommer den kunna ta hand om det här då. En label kan man ha. Det brukar man ha för olika inputdelar. Och det har mest med struktur att göra. Att man sen via de här HTML-taggarna kan strukturera och få ett snyggt formulär också. Om man inte stylar på något sätt så blir det verkligen inte vackert. Men vi snor ju våran CSS. Eller jag gör. Vi börjar med ett namn. Sen har vi input. Och det här, det finns massa olika delar. Om man surfar in via en telefon och kanske ska slå in ett telefonnummer så får man ofta upp telefonens nummer. Det heter inte nummerskiva längre, men nummer. Siffrorna på telefonen kommer upp. Och då är det input type. Tel heter den. Sen finns det text, det finns password, det finns number och så vidare. Massa olika. Men här vill vi ha ren text. När vi tar emot formuläret sen så är det precis som nästan allting annat. Det är objekt. Det är nycklar och värden. Nycklar, värden. Och name-attributet blir nyckeln. Och det vi skriver in blir värdet. Och på så sätt kan vi då ta hand om den informationen som vi skickar. Så på den första kanske vi kan döpa den till fname, forest name eller något. Vi börjar här och så kollar vi hur det ser ut. Vi har våran label och vi har ett inputfält där vi kan skriva text. Det här sköter webbläsaren automatiskt. Just den här default-stylen. Så vi bygger på. Ser vi på någonstans vad vi har här. Namn, sen har vi location, akronym, aria, type och added. Den vill jag. Efternamn så har vi location och det är också text. Location, type text. Den nyckeln kan få heta f location. Så håller vi koll på den. Nästa är akronym. Och det är just istället för id. Så i mitt fall så använder jag det för att kunna separera de olika skogarna så att det blir unikt på varje rad. Det är akronymen då. Efter akronymen så har vi aria. Där kan vi ta type number istället. För då tillåts bara siffror i formuläret.
Det här med att validera formulär hade nästan kunnat vara en hel kurs i sig. För att ska man validera precis allting själv så blir det jättejobbigt. Det är massvis att tänka på. Vi får en viss hjälp tack vare de här olika delarna som vi har. Så i input type number så kan vi inte skriva text, till exempel bokstäver. Input type email så måste det vara snabel.domän till exempel för att det ska funka. Annars så kan vi inte skicka formuläret. Och det är rätt tacksamt. Slippa bry sig om det själv. Efter aria så har vi en forest type. Och där kan vi kika på ytterligare ett element som är select. Den här ska vi också titta på närmare nästa vecka. Det är en rullista, tror jag någon svensk översättning blir. Vi klickar på den, vi får upp en lista med olika alternativ. Där vi själva har satt värden. Som vanligt behöver vi name, för att det är det som blir nyckeln, oavsett vad vi då väljer. F-type för detta. Inuti select så har vi fullt med options. Och tänker man produktionsmiljö där vi har sådana här så hämtar man ju säkert från en databas eller en fil någonting. Allt vi ska kunna presentera i en sån här select element då. Men nu är det inte så många i det här fallet så jag kan skriva dem själv. Det värdet som hamnar, nyckelvärde, det har vi i value. Vi kan sätta defaultvärden på alla element om vi vill. Med value är lika med någonting. Här måste vi ha det i select. Och vi hade en tempererad. Så. Och det är precis som en länk. Att den texten vi har här emellan är det som kommer synas. Det är det vi har att se när vi väljer. Så någonting. Vi går och kollar hur det ser ut. En selectbox. Och här kan vi säga att även om vi väljer ett formulär så ser vi inte vad det är vi egentligen skickar med. Så även om vi väljer tropical så är det den delen där som styr det värdet som skickas med. Det kanske är något helt annat än det vi faktiskt väljer. Så det är bara den vi ser. Grymt. Vi slänger på lite style. Vi fortsätter väl sno härifrån. Här blir det bra. Input. Är man häftig så gör man ju detta själv. Input type text, det har vi ju. Sen har vi ju type, vad har du mer? Number till exempel. Kan vi lägga på den här så att den också får lite style direkt. Bara, och så hoppas vi att det ser någorlunda snyggt ut. Ja, lite bättre i alla fall. Det som saknas nu är ju någon form av knapp så vi kan skicka det. Och det heter submit. Antingen så kör vi input type i lika med submit innanför de här rackarna. Så vet formuläret att det är det här vi kommer skicka det via den här knappen. Eller så kan man ha button type submit. Det blir samma sak. Det är något värde. Och det är då. Då ska det vara tvärtom. Create. Det är det som står på knappen. Så. Den var ju stylad och klar från det här formuläret som vi snodde. Det var inte jättesnyggt det där. Vi kanske kan lägga någon liten style på body. Eller en bredd i alla fall. Så om det går med den här. Marginal, noll och auto. Ibland så funkar det. Då blir det bra att man centrerar.
Ja, lite snyggare. Coolt. Nästa steg, det är då att ta emot det här på serversidan. När vi trycker på create. Just nu så händer ingenting. Vi får meddelande, cannot post. Och sen så på routern create. Och det är för att vi inte har den än. Så det är inte jättekonstigt. Vi kopierar getrouten. Och så räcker det med att vi byter till post istället. Så vet den att det är hit den ska när vi skickar formuläret. Och vad ska vi göra här? Vi kan börja med att skriva ut formuläret. Så ser vi att vi har tagit emot allting precis som vi ska. Och för att kunna hantera den typen av data. Så ska vi in i våran index igen. Och så lägger vi på app.use. Express. Nej, inte JSON. Vilken är vi ska ha? URL encoder heter den. Det är en funktion som vill ha ett objekt som options. Och här i så... hjärnsläpp. Vi ska ha någonting på den sidan här. Vi får ju kolla upp. Extend är det vi ska ha. Sådär. Ibland kan man se att det är express.json vi skickar in istället. Men då kan vi inte hantera formulärdata. Och det är precis det vi ska göra nu. Så då kan vi langa in den här rackan. Exakt vad den här gör, det vet jag inte riktigt. Jag satt och kikade på det här om dagen, just för att jag skulle kunna berätta det för er. Men det är bara gilla läget. Jag tror det funkar relativt lika bra även med true här. Men vi behöver ha detta optionet med, annars så tycker Express att det saknas. När vi startar igång servern. Okej. Vi säger till appen att använda den här URL-enkodningen. Vi kan då i våran post route. Skriva ut request. Och sen body. Och body i detta fallet kommer vara ett objekt med den datan som vi postar hit. Och det är bara den datan som vi skickar med från formuläret. Grymt. När vi har tagit hand om datan så gör vi en redirect. Vi styr om användaren tillbaka till den här routern där vi ser alltihopa. Vi använder redirect. Och så kan vi kika vart vi ska. Vi ska till get och forests. En vanlig redirect, det blir en get request. Så då kommer vi hamna i forests. Okej, okay. Så vi tar hand om datan. I detta fallet, eller än så länge ska vi bara ut den. Vi styr om användaren till slash forests. Och får då se alla. Om saker och ting har gått rätt, såklart. Vi laddar om. Vi skriver i lite information. En skog i Skåne. Den kan ha TES. Som akronym. En area. Och en tempererad. Och så skapar vi den. Plopp. Vi hamnar på slash forests. Och om vi tittar i konsolen. Så är det den rackan. Ett objekt som då har fname, f-location, akronym och så vidare. Det vi fyller i vårt formulär och de värdena som vi fyller i. Så de här skickar vi vidare till någon form av insert into till databasen. Då. Så vi är nästan i hamn med C i CRUD. Och det här jag tänkte att vi blandar in en lagrad procedur. Någonstans har vi index routes. Är det på forests? Där. Så.
Istället för att skriva sådana här långa, som med hjälp av lagerprocedurer så kan vi korta ner dem. Gör dem mycket, mycket snyggare, mer lättöverskådliga. Och vi flyttar över nästan funktionskonstruktionerna till databasen istället. Och sparar den där. Och det blir snyggt och vackert. Så in i Workbench. Använd rätt databas. Här var det en liten text, va? Ser ni? Vi bör nog göra den större. Kan det vara här? Editor. Font och colors. Här borde det vara. Vad tror ni? 18. 16. Chansar hejvilt här. 14. Jag tar den 14 med. Spara. Sen tror jag nog vi behöver starta om. MySQL Workbench. Kolla. Bättre? Grymt. Unknown database. Database forests. Sådär. Det gick bättre. Det blir lite krångligare här med ett engångsjobb. Och har man gjort en så är det lätt att skapa flera lagrade procedurer. Vi börjar som vanligt som vi gjort tidigare med en drop. Drop procedure if exists. Insert forest kan jag få heta. Drop. Vi får en varning. Det betyder att skriptet kommer fortsätta exekveras. Det kommer inte krascha här då. Sen kan det vara så att man vill göra flera saker i en lagrad procedur. Och vi avslutar ett statement med semikolon. Då får vi innan vi skapar den styra om den här avgränsaren. Det heter delimiter. Till någonting annat som vi då kan använda runt omkring våran funktion. Annars så kommer det paja. Så vi kör dubbla semikolon som avslutare. Sen kan det vara bra att komma ihåg att sätta tillbaka den igen när vi är färdiga. Och det ska ju vara en sån. Här emellan så skapar vi create procedure insert forest. Och här är då, om ni tänker en vanlig funktion i JavaScript eller Python eller vad det nu kan vara, så ska vi beskriva här vad vi tar emot i funktionen. Och det, vi ska ju ha de här delarna för att kunna lägga till någonting. Så forest name, location, akronym. Vi kör F här också. F name. Det är en varchar 20. Sen har vi F location. Det var också, allting var nästan varchar här. 20. Och det här med minnet igen. Akronym aria. F akronym. Där har vi en sån rackare. Char 3. F aria. Det är en int. Forest type och added. F type. Varchar 20. Och sen har vi. Ja, men det räcker med dem. För adder lägger vi till automatiskt. Det är ingenting vi fyller i själva. Så det här är det som vi ska skicka med från JavaScript. I vårt fall. Och beginning och end. Ja, styr då själva proceduren. Vad är det som ska göras? Och här har vi en gammal hederlig insert into. Det har vi gjort många gånger. Into rain forest. Är det nog? Och här så har vi forest name. Sen har vi. Vad har vi egentligen?
eller vad heter de inte sagt. Location, akronym, aria, type och added. Location, akronym, aria, forest, type och added. Plopp. De är values och det är här vi har de faktiska värdena som vi skickar in. Och de värdena som vi ska in med, det är de som vi har stolpat upp här. Det är de vi tar emot. Så det är de vi har tillgång till. Så på första platsen ser du fname. F-location. Ett tips i detta fallet är att inte ha för långa och krångliga namn. Personligen kan känna att det är nästan gränsfall när man måste upprepa sig så mycket. Samtidigt så ska det vara beskrivande. Det är svårt det där. Akronym. Aria. Nu är det snart färdiga. Type. Och sen har vi date. Format. Den känner vi igen. Och här så kan vi skicka in en funktion som finns tillgänglig som heter now. Det är då tidsstämpel för just nu. Och när vi lägger till någonting här så vill vi ha datumet och tiden då när det är tillräckligt. I detta fall så är det bara datumet. Date format-delen känner vi igen sedan tidigare. Procent stort y, streck, procent, vad blir det, m. Och så har vi procent och en dag. Och semikolon, så avslutar vi det statementet. Grymt. Sen har vi end. Där har vi den. Och sen sätter vi tillbaka våran delimiter. Vi testar. Vi börjar med den. Och så kör vi alltihopa. Och det blir grönt. Coolt. Vi testar den. Det måste vi göra. Vi ska tillbaka till koden. Vi är här. I post-routen. Vi har i request.body så har vi hela objektet som vi ska skicka med. Med den datan som ska in då. Så, await for... Punkt insert forest kan jag få heta. Vi kan skicka med hela request.body. Och sen gör vi en redirect när den här är färdig. Så in i våran sourceforest.js. Jag kopierar den här. Klistra in asynkron funktion. Insert forest. Vi tar emot ett dataobjekt. Vi kan kalla den för data eller vad vi tycker känns bra. Vi behöver inte returnera någonting. Coolt. SQL-satsen här är mycket kortare än vanligt. Den heter call när vi ska kalla på en lagrad procedur. Så call insert forest heter den va? Det känns väl mest logiskt. Insert forest. Och den vill ha 1, 2, 3, 4, 5 delar. 1, 2, 3, 4 och 5. Och efter SQL här så har vi våran array med de värdena som ni ska med. Och de har vi i dataobjektet. Och här antingen, om vi kikar på när vi skriver ut det. Så har vi ju 1, 2, 3, 4, 5. Det är ju precis de vi vill ha. Och de är i rätt ordning. Då behöver vi inte stolpa upp allihopa här. Utan då hade vi kunnat använda. Någonting som heter object.values. Då tar den alla värdena i objektet. Och själv lägger ut dem i en array. Så den här blir ju ganska kort. Den här funktionen. Det blir snyggare. Vi kan ta bort det där. Vi behöver inte spara någonstans.
Man måste ändå säga att när vi använder en lagrad procedur så får vi ett annat returvärde än vanligt. Vi kan göra en lagrad procedur för att vi hämtar någonting. Men vi får alltid tillbaka en array med två stycken element. I det första så har vi, vi kan skriva ut det. Så kan vi titta själva. Konsol, log och res. Så förutsatt att allting går vägen då. Insert first. Så borde vi få lite utskrifter. Aha, kolla. Ja, vad är det? Vi behöver säga vilket objekt vi ska använda med. Ja, vi startar då. Vi laddar dem. Det var otroligt seg av någon anledning. Create. Vi skapar en ny skog som får heta test. Den får ligga i Skåne. En akronym. TES. En area. Och en typ av skog. Plopp. Vi går via vår forest route igen. Vi gör den här redirecten. Och där i så läser vi upp allting från databasen. Vi använder await, så allting är ju färdigt och klart när vi väl kommer dit. Och då kan vi säga att den nya skogen har lagts till här med dagens datum. För då använder vi now i vår lagrade procedur. Tittar vi här då, så kan vi se att vi har ett OK-packet. Vi hade gjort select så hade vi fått den här arrayen då med två stycken platser. Så att om ni bara rakt av använder samma funktionskonstruktion med return res eller någonting, så kanske ni inte får tillbaka det resultatet ni vill. Utan det ligger då på plats 0 eller plats 1 i den här arrayen då. Så bara skriv ut det så ser ni exakt var det ligger. Men det vi får här, den här OK-packet, det är någonting som vi kan använda om vi vill göra vidare kontroller på hur saker och ting gick när vi använder vår lagrade procedur. Till exempel har vi affected rows. Ja, det är en rad. Det stämmer ju. Det vi gjorde create. Vi gjorde en insert. Vi la till en rad i den här tabellen. Den ska ju vara en etta. Det är en kontroll man hade kunnat göra. Så att den inte är två. Det är något som har gått snett. Till exempel. Hur många rader som har ändrats. Ja, vi ändrar ju inte på någon. Vi la ju till en. Och så vidare. Så gör vi en lagrad procedur för update. Ja, då är det den racken som, om vi har ändrat något, ska vara en etta. Var uppmärksamma på i alla fall att det blir ett annat returvärde när vi använder en lagrad procedur. Precis. Okej, vi har create. Vi har read. Vi ska peta in två länkar här. Update och delete. De, har man gjort den ena där så är det nästan bara copy-paste så är den andra färdig. Tittar vi i forest så lägger vi till en kolumn. PH, så kan den få heta action. Vi lägger till en rad i tabellen. Det är det. Med två stycken länkar. Den ena ska gå till routern update, följt av rätt skogs akronym blir det i mitt fall. Det är det som är unikt på varje entry i tabellen. Så denna ska gå till update, följt av, och så har vi den där rackan, row.akronym. Den kommer med via EJS. Vi skriver ut den här uppe också. Så då kan man använda samma här. En liten avgränsare. Och så är det precis samma sak, fast för delete. Och på länken så är det ju, här är dit vi ska, den routern, och här är det som syns, den texten som kommer stå. Så update slash akronymen eller delete slash akronymen. Plopp, kanske borde göra det lite bredare. Vi har update
och delete. Och ser man här längst ner, om man håller muspekaren över, kanske är väldigt litet, men då ser man vart vi tar vägen om vi klickar. Här nere. Så ser vi då update slash AMA på den första. Delete slash AMA. Och mer logiskt kanske här är att ha ett ID som alltid då är unikt. Beroende på vad man har för typ av databas. På så sätt på serversidan så kan vi kunna ta emot den här, när vi går in på den här routern, rätt akronym eller rätt ID för den vi ska jobba med då. Om det är update eller delete. Det störde mig lite grann där att det blev otryggt. Vi testar 800 pixlar. Sådär. Update delete. Så vi börjar med update. Cannot get update slash AMA som är akronymen för den skogen. Och vi har ju inte den än utan vi skapar den. Och nu ska vi uppdatera så kan man gå tillbaka till formuläret. Vi tar formuläret igen. Fast vi ploppar ut dem med hjälp av attributet value. Den datan som vi har hämtat. Så första steget blir att vi ska använda den här delen i routern, akronymen. För att hämta ut all info vi har om den här skogen. Presentera det och låta användaren kunna ändra då på allting om man vill. Så en ny route behöver vi. Vi kan ta getForest. Och så har vi get update. Och sen om du kommer ihåg från var andra veckan eller något. Så kan man använda request.params om man vill. Om vi kan fånga upp olika saker. För att efter update så kommer ju akronymen. Och den är olika beroende på vilken man nu klickar på. Så kolon akronym. Då kommer vi ha i variabeln request.params.akronym. Tillgång då till rätt skog. Vi ska skickas vidare till update. Vi ska ha en ny funktion. Vi kallar det one forest istället för show all så kan vi ha get one. Och här skickar vi in request.params. Och så döpte jag den till akronym. Är med så långt? Hur vi får tillbaka den vi har klickat på till serversidan. Ja, det är väl. Ja, vi behöver funktionen getOne. Tillbaka till source och eran helpers eller bank eller vad det nu heter. Och så ska vi ha en ny funktion. Vi kan ta den. Den är ju snarlik det vi behöver. Inte show all utan get one. Och akronym är det vi skickar med. Vi skapar en anslutning. Select alltihopa. Från rainforest. Och så lägger vi till. Where akronym är lika med frågetecken. Och här vill vi då ploppa in akronym. Okej. Okay. Vi får tillbaka det i resultatet och vi returnerar det tillbaka. Vi kan börja med att skriva ut det här med console log res. Så ser vi vad vi har att jobba med. Vi ska ha den här nere med. Annars brukar jag alltid glömma det. Get one. Tillbaka. Rätt ut i routern så i data.one borde vi få en skog baserat på den vi har klickat på. Och sen så skriver vi ut den. Och så ska vi skickas till en ny template-fil. Som vi kan kalla för update. Det blir ganska bra. I create så har vi ju ett formulär. Det snor vi. Ny fil, update.ejs. Och klistra in. Och update entry. Eller forest kan jag få heta här. Jo, vi håller så länge. Och så ser vi om allting funkar.
Ladda om. Vi klickar på Nordamerika. Tongas. Update. Plopp. Vi hamnar på rätt route. Update/TON var akronymen för den här skogen. Tittar vi här så är det då precis det vi får tillbaka som vi har att jobba med när vi kommer till det här formuläret. Och det jag ville visa här var att det är en array vi får tillbaka. Ser man på den här hak-parentesen här. Vilket gör att för enkelhetens skull returnerar vi result 0. Så slipper vi grejer med det sen när vi är i template-filen. Utan då har vi ett objekt att jobba med direkt. Och det är ju trevligare. Det funkar extra bra för att funktionen heter ju till och med get one. Det är bara en skog vi vill ha. Vi vill aldrig kunna ha fler. Så då kan vi ta det som är på plats 0. Update. Vi är här. Här har vi tillgång till, vad döpte vi den till? One, punkt och sen så skogens olika delar. För att det är där allting hamnade. Vi ska in med saker i name, location, akronym, area och type. Så vi börjar väl. I name så har vi value. Procent är lika med one.forestname. Det är jag med på. Det kan vi se här. Det är precis den nyckeln som vi når här då. Location, akronym, area. Location. Se bara till om det går för fort eller om jag ska upprepa något. Location, akronym. Många kanske tycker att det inte går fort nog. Sluta prata. Area. Och så kommer vi till forest type. Att kunna sätta rätt option i en sån här select-sats. Det är lite krångligare. Så att det tänker jag att det tar vi nästa vecka. Hur vi kan styra sådana delar. Så kan fega lite här. Och så tar vi en vanlig input type text här. Och istället för area så var det ju typ. Och value är one.forestType. Vi byter namn på knappen till update. Ja. Vi borde kunna se lite grann om vi bara laddar om här nu. Nej, nu vill vi starta om den här. Forests. Update. Plopp. Och så får vi den infon färdigfylld i formuläret. Återigen, i vanliga fall så har man ju kanske ett ID som man styr saker och ting med. Man kan, det här tror jag att ni behöver göra i antingen detta kursmomentet eller nästa. Lägga till akronymen är det jag har som är unik. Input type hidden. Plopp. Då försvinner det inputfältet. Ja, label är kvar så den har vi fått ta bort också. Men på så sätt så vet formuläret att det är just den här skogen det handlar om. Men användaren kan inte ändra på den. För den finns ju inte med här. Utan när vi skickar vidare sen så kommer den finnas med och färdig ifylld. Här då. Men, kan vara akronym, text. Alternativ 2 är attributet read only. Och det funkar gott och väl för just den här. Då går det inte att ändra på den. Men har man ett ID så kanske inte är så relevant för användaren att kunna se det. Vilket ID den här har i databasen. Så då kan man köra hidden istället. För att då styra vidare vilken det är. Eller skicka vidare vilken det är.
Här kan vi snygga till med. Så. Mycket vackrare. Okej. Okay. Vi är med på rätten så länge. Vi hämtar get one med hjälp av URL:en. Vi är här nere och vi ska skicka vidare detta tillbaka igen till databasen. Vi kan använda post. Men då hamnar vi på en route där vi måste ha den här med slash ton. För att komma undan att behöva hantera det så kan vi lägga till den här action-delen. Att vi bara vill till slash update. Då kommer vi då ta bort kravet på att vi måste fylla i någonting där med. Vi klickar på knappen, update, vi använder post, vi skickar formuläret till routern slash update. Vi har väl någon post där. Då tar vi den och så klistrar vi in post update. Då är det här vi hamnar. Request.body, om då har vi allting vi ska ha. Så det är egentligen bara att byta ut den här till en ny funktion. Update forest. Vi skickar med hela request.body. Fråga. Akronym här. Den sätter vi själva med hjälp av kolon. I andra veckans genomgång så gick jag igenom olika sätt att hantera inkommande parametrar. Det kan vara via URL:en. Så till exempel kan man se ett frågetecken följt av en nyckel är lika med värde. Och nyckel är lika med värde och så vidare. Då kan vi hantera det med request.query. Och på det sättet vi gör nu att vi tar efter slashet istället i routern. Så är det request.params så når vi det. Så det jag har gjort här är att jag säger att den ska heta akronym. Så jag hade kunnat kalla den precis vad jag vill här, kolon test. Då hade jag fått använda request.params.test. Så det är bara för att man ska veta vad det är som händer. Så det är olika sätt att hantera inkommande variabler. Vi är i post update. Vi har en funktion, eller vi ska skapa en funktion, update forest, där vi skickar in request.body. Och det är då hela den här delen. Nu ser jag att det saknas datumet. Det ska vi ha med. Så i update så lägger vi till där kan jag få när den har lagts till. Input type. Vi kan kolla hur date-typen ser ut. F-added får den heta. Och här ska vi ha one.added. Gillar dem. Ja, det var inte vacker. Default-stilen i alla fall. 01.01.2023. Stämmer det på Tongas? Workbench vill jag. Där. Direkt stjärna. Tongas. Ja, det gjorde det. 01.01.2023. Det här är, vad har vi nu? Firefox. Det är så här de har stylat sin date picker per automatik. Den ser olika ut om man går in via telefon eller Chrome eller vad det nu kan vara. Explorer är väl ingen som har längre. Man kan välja ett nytt datum. Det ser annorlunda ut här. När vi skickar det så formateras det så att det ser ut så som vi vill ha det här. Så det behöver vi inte tänka på i detta fallet. Ja, vi laddar in det med. När vi trycker på uppdatera så kommer det följa med i request.body. Och sen så langar vi vidare då till den funktionen som vi nu äntligen ska skapa i forest.js. Precis, och update ska den heta. Update forest. Vi skickar med data, hela objektet. Istället för select så har vi ju
Vad har vi? Update rainforest set. Är det va? Forest name. Du får rätta mig om det blir fel här. Location är lika med plopp. Acronym är lika med den. Ja, jag är lika med den. Forest type är lika med den. Added. Är lika med den. Så va? Där akronymen är frågetecken. Hur blir formateringen nu? Den får vara så. Vi ska skicka med... Kan vi skicka med hela objektet? Det kan vi inte, va? Nu har vi en massa olika delar. Först har vi forest name. Och det är fname. Data.flocation. Data.fakronym. Area. Det blir svårt att hålla fingrarna rätt i styret. Area, forest type och added. Area, type, data.f, added. Och sen skulle vara akronymen igen, va? Så, det får bara eller brista det här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, så långt borde det gå bra i alla fall. Update forest. Update forest. Vi behöver inte returnera någonting här. Grymt. Ypperligt tillfälle kanske att skapa en lagrad procedur. Klippa och skriva allt det här. Har vi. Vi gjorde en redirect tillbaka till forest. Så med lite tur då så kan vi uppdatera en skog. Vi kan ta testskogen. Update. Den har flyttat från Skåne till Blekinge. Så får vi se. Det funkar. Blekinge. Vi gör en redirect till forest där vi läser upp det vi har ändrat i databasen. Och delete är ju i stort sett samma sak. Så vi öser på med den med lite snabbt. Den är färdig. Precis. Vi har våran getUpdate-akronym. Den kopierar vi. Istället för update så kör vi delete. Nej. Och när vi tar bort någonting så kanske man vill ha en chans på sig att ångra sig. Så att man inte tar bort det direkt första gången vi trycker på länken eller knappen eller vad det nu kan vara. Så då kan vi återanvända formuläret, sätta read only på alltihopa. Och klickar man igen då gör vi själva borttagningen. Så delete, vi har våran parameter akronym. Vi använder den. Vi ska hämta en, så den funktionen har vi redan. Get one. Vi skickar vidare till delete.ejs istället. Vi kikar på update. Vi kopierar den. Vi tar en ny delete.ejs. Vi klistrar in. Vi ändrar till delete. Och så tar vi read only och öser på. På alla. Sådär, då får vi en chans till. Precis som update, att vi mellanlandar där vi visar upp det hela. Action, delete. Vi ska tillbaka till våran index route. Vi kan ta den. Istället för post update så har vi post delete. Await forest. Delete forest. Och vi kan skicka med
antingen hela body eller så räcker med request.body.akronymen i detta fallet, för att det är det som är unikt. Det är det enda vi behöver för att kunna ta bort den här raden. Så gör vi en redirect. Så tillbaka till forest.js. Vi kan ta den. Det går en rasande fart här. Delete forest. Nu tar vi bara emot en akronym. Delete from rainforest. Och vad ska vi ta bort? Jo, där akronymen är frågetecken. Och den har vi i akronym som vi tar emot där. Så det som återstår är att returnera ut den här, eller exponera den. Så vi är klara. Hur går det med nu? Vi startar om och så laddar vi om här. Forest, vi tar bort vår test igen. Plopp. Vi kan inte ändra någonting. Och där glömde jag ändå. Vi skulle inte ha kunnat ändra någonting här. Vi kan trycka på delete. Så får vi fel. Vad får vi för fel då? Delete från rainforest akronym är lika med. Delta. Kolla, det gick för snabbt här. Hur länge har du sett det? Ja, men det var bara för att se om ni fortfarande var vakna. Så jag utelämnade det med mening. Read only. Är ni fel fil? Delete ska vara. Kolla. Ja, måste man ju se om det är något annat vi har missat. Nu tar vi bort testet. Om jag har tryckt på rätt. Delete ska vara. Och delete. Och nu försvann den. Då är vi på banan. Nästa vecka blir det lite mer runt omkring grejer. Bland annat så kan vi titta på hur vi får in kanske en font ifrån Google istället. Det är lite tråkigt, de här standardgrejerna som vi har att tillgå. Man kan snabbt och lätt fixa till sådana saker. Jag tror många har säkert sett det redan. Ni som har läst designkursen bland annat. Vi ska kolla på select och lite mer på formulär, de olika delarna. Så det blir lite repetition och lite nya saker kanske. Så tills dess så får ni gärna skicka om ni har något som vi har gått igenom, som ni vill att man ska gå igenom igen. Det är anonymt med, så jag kommer inte hänga ut någon om ni känner att det skulle vara jobbigt. Coolt. Har vi någon fråga i sal eller i chatten? Nej. Grymt. Då stänger vi inspelningen och så hänger vi kvar här till klockan 3. Hej då.